Ja, så bara kör på. Mm. Jag heter Jimmy Ray Lastvik. Yes. Det är rätt. Det är korrekt. Eller? Heter jag heter mer? Tommy. Jag är 34 år gammal. Jag är kompis med Jimmy. Det är sant. Vi brukar även spela skivor ihop och poddar ihop. Min relation till vin är inte så vuxen som den borde vara i det här laget. Många i min ålder som jag är vän med har börjat lära sig mer om vin. Jag har inte. Jag är glad så länge ni inte kommer ut tetrapaktet. Jag föredrar vitt vin. Ja, inte jag. Nej, jag har aldrig riktigt rödvin faktiskt. Kan vi få dricka nu? Eller? Oj, titta, det kommer som på posten. Ja, det här är ju din favorit, jag vet inte. Jag ser redan på färgen att jag inte tycker om det. Då ska vi läsa på flaskan då. Okej. Och berätta att det här är Brissé Clos de Midi Samur 2019 Arnaud Lambert Brissé. Det luktar som den här andra boxen som du och jag brukar dricka jättemycket av. Den flum, eller vad? Flumblad. Flumblad. Jag vet inte, vad kan du om det här? Jag förstår att den är gjord 2019. Det var väldigt gott. Är det sant? Det var inte Gredos direkt. Det var någonting... Nej, det här är inte starkt. Jag skulle kategorisera det här som ett andedräktsvin. När det är så väldigt mycket smak och väldigt... Mormor. Miss Inga. Alltså, det är ju typ... Får man säga så? Nej, du får inte ta det. Smakar lite som underbrons vin. Men det där tycker jag är konstigt med vitt vin. Vitt vin som inte smakar så mycket är godare. Jag tror att man gillar det för att man dricker mer av det. Ja. Och det förvandlas från vin till skrattsaft. Alltså att det blir... Det är sant. Det är lättdruckat. Det här är säkert jättegott till någon maträtt som någon har valt ut. Mm. Vi kan inget om mat heller. Ska man få röka en god också? Du kan göra det. Mm. Jag röker ju inte. Inte heller. Kolla, det kommer nya glas här. Jaha. Spännande. Det är väldigt vårigt ute, man känner att det är vår i luften. Man blir sugen på cigg och vin. Mm. Perfekt att det kommer en flygande flaska nu då. Det är typ samma vin. Eller rött. Hur var uttalen? Det här är samma sak, fast vitt. Eller den heter också Brede. Clos Massuricq. Monopol Samur. Tar man ciggen emellan för att rensa smakpaletten? Vad är det man gör med? Ska man inte få ett kaffe eller något? Mm. Nej, vad är det för någonting? Ingefära. Som i sushi. Är det det? Eller luktar på kaffepulver? Är inte att man ska lukta på peppar? Men det kanske är palett. Okay. Ska jag pröva den här eller? Jag ska också rensa min palett. Mm. Det här gillade jag jättemycket. Det här smakar väldigt mycket som rött vin. Rött vin smakar ju blått, fast det är rött. Men om man blundar så här, det är typ en blå smak. Men det här är gott. Smakar lite vanilj. Gör det? Ja. Det kände inte jag. Tycker jag. Det smakar bara rödvin. Men du kan dricka rödvin nu, för förut var det liksom... Ja, alltså jag har varit emot det för att man bara, nu ikväll ska vi supa. Och då är det jättejobbigt att sitta och hinka i sig det här. Du äter ju, eller vad heter det, dricker väl det här framför datorn? Ja, det stämmer. Mm, sitta där i 3 timmar och röka en ask cigg och peta i sig 2 flarror rödvin. Men det är väldigt lyxigt att det är flaska och inte box. Ja, box känns ändå inte, jag tycker att när man har fyllt ett visst antal år så tycker jag att box själv känns inte så här. Jag tycker ju box är praktiskt för att man kan ta med sig den till parken. Det är en annan sak, men det är trevligt med flaskan. När man ska ha fest och så är det jobbigt att konka hem sig så mycket, då är det ju skönt. Men det är ju äckligt att servera ur den. Man vill ju typ man häller upp en karaff. Och så. Ja. Ja, men. Får man ta med? Den var så god. Jag lovar att det inte blir så. Vi ska hem och plugga sen lite där. Det är jättemycket att göra. Jag tror att det kommer gå. Det kommer gå bra. Jag vill inte sprida dark energy.